När vi håller på med geometri så brukar vi ofta prata om area och omkrets. Och det kan vara lite lätt ibland att blanda ihop de här två begreppen. Så vi ska titta på några exempel på vad som är area, vad som är omkrets och hur man räknar ut det. Vi börjar titta på den här orangea rektangeln. Om vi börjar titta hur långa alla sidor är så ser vi att längden här är 5 cm. Bredden 3 cm. Och då om vi vill räkna ut arean, då är arean, det är ytan, är den här ytan. Medan omkretsen, det är runt om, alltså den där sträckan. Så om vi börjar med arean. Då för att räkna ut arean så tar vi längden gånger bredden, alltså 5 gånger 3. 5 gånger 3 och det är ju lika med 15. Men då är inte enheten i centimeter, utan den enheten heter kvadratcentimeter. Och då sätter man en sån här liten 2 ovanför. Det betyder att det är en areaenhet, alltså en yta vi pratar om. Ska vi räkna omkretsen, då är det sträckan runt om. Och kan vi skriva det här nedanför. Omkretsen, den är alltså 5 plus 3. Plus 5 igen, va? För vi har den som också är 5. Och den sista som är 3. Och då blir det 16 cm. Och titta på skillnaden här. Där har vi centimeter, där har vi kvadratcentimeter. Omkrets, det är ju en sträcka. Det är sträckan runt hela som är 16 cm. Medan arean, det är något annat. Det är själva ytan. Och det mäts i kvadratcentimeter. Vi tar ett exempel till och så räknar vi på den här på samma sätt. Vi börjar att kolla hur långa sidorna är. 6 cm. Och längden. Bredden 4 cm. Då vet vi också att den där är också 4 och den är 6. Om vi börjar med arean, alltså ytan, så är det längden gånger bredden. 6 gånger 4. Och 6 gånger 4 är ju 24. Och enheten kvadratcentimeter. Då har vi den här lilla tvåan där uppe igen. Kvadratcentimeter. Omkretsen. Det är runt om. Om man tar sig hela vägen runt om. Alltså vi börjar där till exempel. Så är det hela den sträckan. Det är omkretsen. Och omkretsen blir då 6. Plus 4 först, 6 plus 4 och sen blir det ju 6 igen där och 4 igen. Och det blir 20 cm. Och då tittar vi igen, enheten är alltså centimeter för att det är en sträcka. Omkrets är alltid en sträcka medan arean är en yta.